Idag på den internationella kvinnodagen gör sig 1556-rörelsen påmind med lite diverse debattartiklar. Man hävdar att löneskillnaden mellan män och kvinnor är 13,4%, vilket skulle liknas med att kvinnorna jobbar gratis en dryg timme om dagen. Löneskillnaden syns inte på något specifikt yrke, men eftersom olika yrken ger olika lön och män och kvinnor har olika yrken så får vi en 13,4% skillnad om vi blandar ihop alla yrken. Olika lön för olika jobb alltså, men allt hänger på hur man väljer att gruppera. Snittlönen för en brandman är 23 000 kronor. Snittlönen för en specialistläkare är 56 000 kronor. En brandman får alltså bara betalt fram till förmiddagskaffet innan han börjar jobba gratis.